Hej, Christer Fritzson här på SJ. En av mina stora framgångar har varit dialogmötena på SJ där vi har skapat en enorm involvering och delaktighet i vår resa framåt. En av mina största utmaningar och det chefsmässigt som man, eller som jag måste alltid fundera på och vara noggrann med, det är att i svåra beslut att man involverar och diskuterar med de som påverkas. Diskussion är jätteviktigt. Det går aldrig att lösa någonting utan man diskuterar och då får man också en förståelse. Och det har jag misslyckats med några gånger och då har det inte blivit bra. Så där får man göra om och göra rätt om man inte är på.